Hyundai. Just one thing I need, and I don't care about the present. I don't need. Hi, baby. Yay! Alla 20 000, vart bor ni? Alla! What if the spider you killed in your home had spent his entire life thinking that you were his roommate? Gud, du får inte göra så. Mm.
Det är vackert. Vad fin du har gjort mig. Kolla, make up bag. Ja, bra. Wow, yes! Jag ser lite sliten ut, ja. Gud vad fint. Vad snyggt det var med de här ljuden. Alltså mamma. Wow. Pretty. Mannen är älskig för högsta kärleksamma. Jag tror att Disney High School. Me and my crew. Never been what I buy money 6 months. I couldn't do it. Got too used to it. Skål allesammans. Här skålas det med vatten. Inget annat. Jag är lite rädd. Oh! Oj.